Tjena, hoppas allting är sjukt bra med er. Idag hänger vi här. Jag sitter i min Xbox. Alltså inte bokstavligen, men jag sitter inne på Xboxen och håller på att bläddra igenom så här mitt spelbibliotek och typ spel som har släppts. Och så hittade jag Burnout Paradise. Och det, alltså när jag såg det, jag bara yes. För när jag var typ så här 5 år gammal, inte 5, var kan jag varit? När jag gick, jo men shit, jag var ju typ så här 7, 8 kanske. Ja men jag var typ 7 alltså. Jag kommer ihåg jag gick typ på 6 år. Och hade en polare som hade Burnout hemma hos sig. Och alltså, vi satt och spelade hela tiden. Han hade sett en tv som typ satt uppe i hörnet i rummet. Så man typ såg ju, vi tog en kikare för att kunna se något alltså. Men det var så kul. Och Burnout är så här, det är väldigt så här, simpelt spel. Man racer, men man kan slakta. Alltså man kan slakta folk så hårt. Och jag tror mitt favorit Burnout var Burnout 3. Som hette typ Burnout 3 Takedown eller något. Och det var så jäkla kul. Och typ, de hade en period, alltså hela min uppväxt så släppte de typ alltid Burnout fett ofta. Sen släppte de Burnout Paradise. Jag vet inte när det släpptes. Jag kan kolla upp det faktiskt, jag vet inte hur gammal jag var när jag körde det, men 2008 släpptes det, så att jag var typ så här 10, 11, 12 där någonstans. Och jag älskade det, alltså det var så väldigt simpelt. Man börjar med en bil och så låser man upp fler. Och man typ kunde få ett körkort så man typ kunde levla upp och grejer. Alltså det var så jäkla kul. Jag älskade det, så hade de så här bra soundtrack till det. Och nu har de släppt det typ på nytt, så här remastered. Och det är det som jag laddat ner nu och sett. Och bara, vi måste köra. Men bara innan vi börjar, Burnout Paradise är ett dåligt men bra spel. Alltså bara så att ni fattar vad jag menar. Det är verkligen inget bra bilspel, men det är ett bra bilspel. Det låter jätteförvirrande, jag tror ni kommer förstå vad jag menar. Det är inget så här, det är inget Midnight Club direkt. För alltså, ska vi snacka bra bilspel, då har vi Midnight Club. Men Burnout är ändå fett nice. Men hallå, det var skitkul också. Vi körde ju Rocket League här en dag. Det var skitkul ifall ni vill droppa en kommentar ifall ni har kört Burnout. Det här var på tiden innan EA höll på med nej. Jäklar, hade inte det här spelet också så här mikrotransaktioner? Jag kommer ihåg att jag var typ 11, men min stackars pappa var typ alltid tvungen att skriva in sig jävla kreditkort för att jag skulle typ köpa nya bilar och skit. Åh, musiken är där! Åh, vilken minne det alltså! Jäklar, ful grafik, eller ful meny, men... Okej, jag måste stänga av musiken tyvärr, men... Ni ska veta att jag sitter och njuter här, alltså mina lurar. Ni hör säkert hissmusiken, något skittråkigt. Okej, vi håller på att ladda. Loading data, alltså det här är så jäkla soft. Det här är så jäkla nice, alltså... Okej, okay, så grymt. Okej, okay, vi har vår första bil alltså. Den startar ens. Ja, vi har ingen som sitter i förarsätet. Det finns säkert en anledning till det, mina vänner. Jag tror inte det är ett misstag alltså. Att de inte ens har typ en liten skuggfigur. Utan jag tror det är, de här bilarna blir verkligen mosade. Så att jag tror inte det är så bra PR ifall, ifall det sitter någon där inne. Just det. Åh, jag älskar det här. Hallå, grafiken är inte så jäkla farlig. Alltså på riktigt, ni som inte har sett den här grafiken förr. För mig så, jag känner igen det. Så det här ser ju bra ut för mig. Men alltså, vad tycker ni? Är det så hemskt eller? Går det eller? Alltså, kolla vilka startat race. Man åker upp till röd ljus och bara gör en burnout. Okej, okay, vi ska få två takedowns på 2 minuter. Okej, okay, ge mig lite nitro då. Och där har vi den. Hur manglar vi dem då? Där har vi det! Oh, jag älskar det. Alltså man kan mangla folk så hårt. Alltså han är tillbaks i lobby. Han är, vänta här, han tar höger, här tar jag. Han blev inte, där fick jag lite mangla. Jag tror jag manglar mig själv dock, men vad tyst om det. Jag klarar mig. Target achieved, alltså det var inte ens svårt. Kan ha fått det första racen, men okej, okay, han manglar tillbaks. Han, där har vi det alltså. Där har vi det, klaffat det klart, 3 stycken på raken. För typ när man manglar så får man boost också. Så att det är bra att mangla. Så det får man inte. Okej, all right. Vad hände där? Jag har ingen aning. Big Surf är vi på. Alltså ja, det här känns ju, det här är ju fan fint. Det är ju en remaster, men det är inte, alltså det är grafiken. Åh, var det någon som såg det där? Vart kom han ifrån? Men jag vet inte, är grafiken remastered eller bara att de typ har portat det? De kanske uppdaterar grafiken lite. I mina ögon ser det exakt, det här ser exakt ut som det gjorde när jag var liten och spelade. Åh, han vi hade kunnat stunta där. Jag hade tänkt att skicka upp honom i luften, det var lite roligt alltså. Men han inte. För alltså verkligen, i mina ögon så ser jag verkligen grafiken precis likadan. Men de har ju säkert gjort om någonting alltså. Den här bilen kanske orange för nu är lila. Wow. Jag får gå tillbaka och kolla. För jag tror det var på PS2 man spelar. Visst var det 2008? Nej, då kan det vara, då var det Xbox 360. Eller PS3. Det var en Xbox 3. Jo, men det, okej, okay, det var inte PS2 utan det var en Xbox 360. Det var det nog.
Oh my lord, alltså det här är så kul. Alltså jag älskar det här spelet. Nu är det inte det här, det här är inte vad hela spelet går ut på. Alltså normalt sett är det ju inte så här mycket kaos. Och jäklar vad han väl slappar. Okej, jag har grinding take. Alltså jag tror jag dödade 10 patch på raken. Men jag tror jag får tagga ner lite. Det är... Mekaniken kommer för mycket jobb alltså. Kan man åka in här? Vad händer då? Får man någon superboost eller? Här är någon genväg alltså. Jag tänkte... Oh! Oh! Skojar inte! Jag fick en sista! Snygg, min bil var ju så bra nu. Okej. Så nu är vår vinst så nära, vet vi. Och om en win, då uppgraderar vi vårt license. Alltså det är det jag menar, det är ju så kul. Man blir ju så taggad på att bara gå ut och vinna lite race alltså. Och så fattar man så här bra musik i bakgrunden. Nej, det är ju chill alltså. Det är ju chill. Jag älskar det. Okej, då ska vi dra, vi har mekanikerna fram. Så vi går dit och typ pimpar vår bil, kan vi göra det här? Eller måste vi racea mer? Jag kanske måste racea mer. Nej, men det här kan man ändå spela 2019. Alltså utan tvekan. Det här kan man lätt spela 2019. Så har ni inte kört Burnout, alltså gör det. På riktigt, det här, jag tror ni kommer gilla det. Jag tror ni kommer gilla det. För jag gillar det, alltså innan det tar. Jag gillade det verkligen, var det inte. Det är ett dåligt spel, men det är ett bra bitspel. Det är verkligen skitkul. Och det är ändå att jag kommer ihåg det för så länge sedan. Det säger ändå en del. Alltså det finns ju vissa så här bilspel man verkligen kommer ihåg, som bara såhär, shit, det här var nice. Så det är många sådana här man spelar och bara glömmer bort direkt. Men typ Burnout, Midnight Club, Blur kommer jag ihåg som var dåligt men ändå nice. Många sådana bilspel spelade den åldern som jag kommer ihåg. Jag vet inte vart jag är på väg. Jag tror jag är på väg till mekaniker, men jag är inte helt säker. Just det här kan man göra också. Det finns sådana här paint shops runt om i staden. Funkar det? Nej. Okej, okay. Annars då? Så man kan, jag tror man kan åka igenom dem. Så typ såhär målas bilen om. Och repair your car. Aha, vi måste reparera bilen först, okej. Och så målas bilen om och den den fixas upp, tjena. Tack för att du solparkerar. Så det är så avsnittliga små saker. Och kolla det här också, det vill jag visa. Här då, ser ni typ time played, vi har klart 1%. 75 bilar finns det. Cars to shut down, just det. Ibland så kommer det ut typ så här vissa superbilar som man kan typ kan få. Och typ manglar man dem när man är ute och kör i stan. Så typ får man bilen, alltså jag älskar det. Roads rule, det finns 64 vägar man kan få sätta rekord på. 120 event, 35 drive-thru, 400 smashes, 50 hopp. Alltså det är ett stort spel. Alltså det är mycket. Kolla, där fick vi 300-400. Det är det som menas med smashes. Så jag får köra fram genom den här framme så får vi ännu fler liksom. Så man ska klara alla dem. Alltså det är mycket spel för pengarna, det får man. Men jag för mig att jag kommer ihåg att det fanns några leksaksbilar. Det var de jag tror min farsa var tvungen att köpa. Och de typ kostade. Så att gör det att ni köp typ Ultimate Edition ifall ni ska spela det. Alltså köp typ den ultimata, den som har alla DLCs. För då slipper ni ge er kreditavgifter. Okej, okay. Så att ifall ni ska köpa, så rekommenderar jag att ändå köpa. För ni kommer tycka om det här spelet. Så köp redan Ultimate med en gång alltså. Okej, okay, in här och måla om det då. Nice paint job, det vet jag fan. Men vi har fått en ny färg i alla fall. Tack så mycket. Okej, okay, soft. Vi kör till race då. Här, starta. Vi behöver få lite mer, vi behöver få vårt nya körkort. Tunnel vision. Oh my lord. Det är bra race alltså. Får vi en GPS eller något? För jag kommer inte hitta dit själv alltså. Vad har han för bil? Kolla han där framme. Jag känner igen den. Den här bilen känner jag igen. Är det någon sån här Lotus liknande rackare? Det är det, alltså, så här finns så mycket roliga bilar. Hej då! Fan så mycket roliga bilar. Hopp, jag ber. Let's go. Det där var nice, alltså, jag gillar det. Okej, jag vet inte vart vi ska, jag bara håller mig rakt på här och bara trycker plattar mattan. Det är bra med boostet och hoppet också. Det är skitkul. Jag vill kolla in lite andra bilar sen, jag vill försöka se om några bilar känner igen alltså. För bilarna förut var ju grymma. Alltså det fanns ju så många olika bilar, det fanns ju små leksaksbilar, det fanns skumma bilar. Kan man få ner miss för att få upp sin boost eller hur gör man? Nej. Hur får man upp sin boost? Det är bara genom att ramma folk. Kom igen. Ner missar det ingen boost alltså. Jag tror det är ramma och hopp som man får. Så man får upp boost igen. Okej, här har någonting sånt. Det ligger till någon bakom oss eller? En bra bit bak alltså. Nej, men jag menar det är väl bara att gasa på. Varför inte? Så jäkla tråkigt race. Här sitter jag och bara men det smutar så jäkla soft. Okej, så det är GPSen. Så att skyltarna som blinkar i vår GPS alltså. Okej, så ska vi ta en höger här man då. Upp på Roos Drive. Hopp. Är det här bra eller dåligt?
Helt klart dåligt, absolut dåligt. Sämsta jag kunde tänka mig göra. Men jag gillade innan jag satt och bara, det skulle bli så jäkla bra. Jag vet det här, omkomming, får man boost av det eller? Nej, jag vet inte om jag vågar ta den här shortcut. Jag kan inte kartan än. Okej, man får boost av det här, okej, soft. Men jag satt innan och bara, det skulle bli så bra, du måste lira. Jag bara sitter på en helt rak cirka, ingenting händer. Så jäkla dödstrist. Jäkla sämst timing alltså. Okej. Så nu håller vi på att få boost i alla fall. Vi låg ju på en, det var ingen mötande trafik med förra, så vi kunde inte ligga omkomming alltså. Men nu låg inne i tunneln. Alltså det här är lite risky dock. Nu börjar de, åh jag ber, varför gör det sådär? Alltså snälla. Det var taskigt alltså. Det är bara gasa på. Snart framme. Jag kan inte torska mitt typ andra. Det finns inte hopp här, jag är fan att fanns hopp här, nej. Jag kan inte torska mitt typ andra race nu känner jag dock. Inte speciellt inte när det är såhär första racet i spelet, jag torskar direkt, det var så sorgligt. Kommer jag inte etta, då får man skrika på mig i kommentarsfältet alltså. Jag tror inte det borde... Åh, shortcut! Va? Vad hände? Okej. Okay. Jag siktade på mitten och bara flög till höger. Jag vet inte om det är någon sån här jäkla dålig racing assist grej som typ styr åt den. Ni fattar vad jag menar. Det kändes som att jag åkte på en linbana något, alltså. Kunde inte kontrollera själv. Det där stundet hade jag inte tackat nej till. Jag är så feg, jag vågar inte ta de här racing-vägarna. Kanske det är bra, jag kommer bara döda dem själv, men jag vill ju ändå, alltså. Okej, nu ska vi se när vi uppgraderar vårt körkort. Får vi typ några nya bilar då, eller jag kommer inte ihåg vad man får. Man får ju någonting, jag tror man får ner race och sånt, men jag undrar vad mer man får, alltså. Super nice första vinst. Där är några feta bilar man gärna vill ha. Där tror jag den Lotusen vi såg innan. Nu kommer jag då. License upgraded. Vad händer? Vad säger jag? Hur ser den ut? Nice, lite mindre smutsig alltså. All your wins have been cleared off the map, so you can beat an event again and add that win to your new license. Okay, so man kan. Oj, kolla, vi fick en bil. Vilken jäkla. The Hunter Mesquite has been delivered to the junkyard. Ser likadan som vår förra, men det är nog värt alltså. Ändå nice. Fast fulare. Vår bil vi har nu är fetare. Det är verkligen mördad Charger, men vi har den inte någon sån här. Det var en andra va. Jäkla Pontiac eller något alltså. Okej, okay, let's go, nu kör vi. Där hoppet jag pratade om innan. Yeah, oh, just det, jag får så här fula bilder på skiten. Jag glömde bort det. 2,50 hopp alltså, det är så kul. Alltså det är så bra flow i det här spelet. Det är så bra flow i det. Har några till hoppar framme eller känns vi borde ha det? Här är en bräda, kan vi inte paja dem? Det kan man, just en av 120, soft. Jag vet inte vart det är på väg, men där fick vi en sån. Kolla, det är bara flow, det bara händer saker hela tiden. Man låser upp grejer, man får saker. Och sen fatta nu är vi ändå i början av spelet. Alltså när jag hunter med skit, den är inte så jättenice. Men tänk när vi är lite längre in i spelet, då får vi asfeta bilar. Alltså riktigt nice bilar. Alltså kanske borde köra här lite. Jag är typ taggad på att köra mer. Alltså jag är typ, alltså, vi ska ju avsluta avsnittet typ nu, men jag vill typ fortsätta lira alltså. Jag tycker det här är skitkul. Jag älskar det här spelet. Jag gör det, det är verkligen soft. Alltså det är verkligen nice bilspel. Det är så här. Hade det här släppts idag hade det fått bli fett bra. Jag vet inte hur poppis det var back in the days. Alltså jag spelade med typ inga polare som lirade. Det kom ett år innan Code 4, så det var lite så här. Ingen spelade något annat än Code 4, det var det man spelade back in the days. Alltså det var ju alla spelade Code. Det var ju som Fortnite liksom. Fanns ingen mark för något annat spel att ta typ. Jag gillar, alltså jag gillar skit mycket. Det är kul bilspel. Så att ifall ni har chansen, jag skulle lätt råda er och plocka upp det alltså. Det är kul, det får ni tycka om bilspel om ni gillar det här också. Nu vet jag inte hur grafiken kommer se ut på YouTube, men det är, alltså på min skärm så ser det bra ut. Det är liksom nice graffer så att säga. Inga konstigheter alls. Det är inte modern graffer, men det funkar ju verkligen. Det håller sig än idag alltså. Men ni är inte så fila dock, men annars. Alltså kolla vad vi har dragit igenom grejer. Nu är vi uppe på 4 billboards liksom. Vi hade ju 0 för en sekund sedan och 11 smash grejer. Kolla här vi till. Det där är asnice. Och så 7 vinster till så får vi en. Då uppgraderar vårt körkort och antagligen en ny bil också. Om vi inte får nya bilar innan dess alltså. Så att det är ändå soft. Här är den här sjuka bron här framme tror jag. Jag ska visa att det är en riktigt nice bro. Man kan. Det finns hopp i mitten här för mig. Ja, de här, just det. Åh, jag satt så länge de här förut. Det var något jävla hopp som var skitsvårt eller någonting. Jag kommer ihåg det, man tog dem alltid, men så här, var så här, lite risky. Just det, jag kommer ihåg det här. Åh, nej! Jag vaglar bilen. Skit alltså. Jag försökte, det är det jag menar. Vissa hoppar man till, ibland bara händer inte. En aslång bro med bara så här feta soppen. Och det är askul i race också.
Det är ju nice spel. Det går ju inte att hata på det alltså. Det går ju inte. Och sen så här fet soundtrack. Eller det fanns en sån bra låt förutom Paradise City. Jag vet inte, men det känns som att de byggde spelet runt den låten. De bara, vad har vi så här idé, EA's idémöte liksom, deras workshop. De bara, vad har vi för idéer hörni? De bara, jag hörde en fet låt, vi kör ett spel på den. De bara, ja vi kör. Vad ska vi äta? Alltså jag tänkte bara ta samma som spelet. Låten heter. Ja, det funkar. Why not liksom? Ja, nej, jag såg inte. Jag såg det inte. Riktigt. Alltså, innan vi avslutar så vill jag bara gå och kolla ifall vi kan komma förbi bilhandeln. Eller skrotgården. Och checka ifall vi kan kolla in något av bilarna. För jag minns verkligen att det var ett feta bilar. För det är ändå det viktigaste i ett bilspel. Är det inga bra bilar så är det ju skit. Åh, just den här. Det här var en jävla supermotorcykel alltså. Fanns motorcyklar? Jag glömde bort helt att det fanns motorcyklar. Jag var ingen fan av det, men det finns. Nakamura Firehawk, den är fet. Vad mer för grejer har vi? Vi kommer få vår lilla... Jaha, vi är på få alla motorcyklar för att vi har något uppgraderingspack, eller därför? För att vi har... Jag tror jag har Ultimate Edition. Det är kanske är därför vi får alla bilar. Kommer vi få en till, eller? Hunter med skrit, okej, nej. Alla kanske fick de här motorcyklarna, jag vet inte. Här är Hunter med skit i alla fall. Det är den vi fick. PTKB. Den är säkert lite snabbare än vi har nu, men vi kör vidare på den vi har för den är fet. Det är därför man kör bilar. Man skiter ju långsammare och snabbare än bilar. Just det finns Paradise Cars, Legendary Cars, Boost Special, Cop Cars. Wow, det finns ju allt alltså. Här är ju Legendary Cars alltså. Kan vi få se? Alltså ni ser, det är feta bilar. Kolla den här då. GT Nighthawk. Så det är då soffbilar de har. Och det är så här kul bilar man ändå vill låsa upp. Vad mer? Jag ska försöka backa ut här, kom igen. Ska jag trycka på B? Tack. Toy, just det, leksaksbilarna. Alltså det här är ju askul. De här, just det, Toy Cavalry, det är de jag nu. Den ser inte jättebra ut alltså. Jag kommer inte ihåg Big Surf, jag körde aldrig Big Surf riktigt. Jag vet inte varför jag borde ha gjort det. Jaha, vi har det, vi kan inte se de andra. 2,75, men vi kan inte se de andra vi har. Ja. Fett sämst, det hade varit nice. Åh, måste jag vänta. Åh, så jobbigt. Jag kan inte trycka på B medan jag får animeras. Alltså, gud. Boost Special Cars. Alltså, drygt alltså. Och så finns det såna här sjuka hot rods. Jag kommer inte ihåg hur den här ser ut. Ja, den var ju störd. Alltså, en jäkla häst på sidan här. Här, Hagrimek. Superbok. Okej, den var ju sjuk. Ni fattar. Gud, vilket fult kamor har dock. Varför har de den här rappen på? Ja, det är lite coolt än om man såhär genomskinner. Men ni fattar. Alltså, det finns så mycket nice bilar. Så mycket nice saker. Hur ska man det? Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Jag tycker verkligen om det här spelet. Och det vore kul att köpa fler videos på framtiden. Om ni tycker om det kanske vi kan köra en del 2, del 3 eller någonting. Jag har ingen aning. Vi syns där. Tja!